Nytt för i år. Partille Energi har bytt ut elmätare nu i maj och det blir intressant att se om det blir någon skillnad i rapporterade värde. Annars är vår installation oförändrad. Temperaturrekord runt om i världen fortsätter och vi har nu passerat 1,6 grader över det normala i år. Det är snabbaste temperaturökning någonsin som planeten har upplevt sedan liv har funnits. Detta påverkar matförsörjning, tillgång till rent vatten, men också extremväder. Och allt detta beror på våra utsläpp och växthusgaser. Sverige kommer inte att nå Parisavtalet och det verkar inte bekymra beslutsfattarna i Sverige som anser att dyr kärnkraft är lösningen och gör allt de kan för att bromsa den gröna omställningen. Det verkar som vi även fortfarande bidrar till import av gas från Ryssland. Runt om i världen är det tvärtom. Man satsar på förnybar energi som ökar som bara den. I Frankrike är det nu lag på att installera solpaneler över alla parkeringsytor. Agrivoltaik är på uppgång i många länder. I Västerås pågår ett forskningsprojekt med dubbelsidiga vertikala solpaneler. I Sverige öppnas nya solparker och vindkraftsparker ändå lite överallt, tack vare den billiga produktionskostnaden. Men även hybridparker, där flera typer av produktion och lastbalanseringstjänster delar på samma nätanslutning. Batterier har blivit billigare och gör att fler har råd med att köpa elbil. Norge är första land i världen med fler elbilar på vägarna än bensindrivna. Det finns idag 784 000 elbilar med en elförbrukning på 2 kWh per mil och att medelbilisten kör 1500 mil per år blir den totala elförbrukningen för alla dessa elbilar 2,4 TWh per år. Det motsvarar ungefär 1,85% av Norges elkonsumtionen som är på 127 TWh år 2023. Så nej, man behöver inte ha kärnkraft för att kunna köra elbil. Fortum har köpt Telge. Vi får se vad det innebär för oss i längden. Fortum fanns etablerade i Ryssland, men den ryska staten har tagit över bestämmelserätten i Fortums ryska dotterbolaget och Fortum har skrivit ner sin ryska verksamhet. De höga elpriser 2022 har gjort att regeringen har låst in sig på att inskaffa dyr kärnkraft som lösning på det hela. Det känns som att Sverige är på helt fel riktning även där och motverkar grön omställning. Från och med 1 juli 2025 sänks subvention för installation av solceller från 20 till 15%. Men skattereduktion på 60 euro per exporterad kilowattimme tas bort helt
från och med 1 januari 2026. Skattereduktionen är det som har gjort det lönsamt att skaffa solceller för privatpersoner, så det kommer att göra ont. Den 29 oktober 2024 kommer flödesbaserade kapacitetsberäkningsmetod att införas. Det innebär att priserna i de olika zoner kommer att jämnas ut. Bra för zon 4, lite sämre för oss i zon 3. Och även energiskatt och de olika avgifter har gått upp. Så var redo på att elfakturan fördubblas nästa år. Och femdubblas om regeringens kärnkraftsplaner går igenom.